Dina minneskort kommer att gå sönder! Hej på er! Jag tänkte prata lite minneskort idag! Ja, SD-kort, XQD-kort, CF-kort vad använder du för minneskort i din kamera? Du får gärna göra en kommentar nere i kommentarfältet här nere. Glöm inte heller att prenumerera på den här Youtube-kanalen och tryck i den här lilla ringklockan så att du får en notifikation när det är dags att titta in på kanalen för då har det hänt något nytt. Dina minneskort kommer att gå sönder! Ja, det kanske låter hårt det jag säger men faktum är att de allra flesta jag känner som har fotograferat under längre tid har haft flera minneskort som helt enkelt slutat att fungera, de har gått sönder och därmed så har bilder gått förlorade och det är ju aldrig roligt. Möten och minnen man har som man aldrig kan få tillbaka. Det finns vissa reparationsverktyg som kan återfå bilderna men det är inte alltid som de funkar heller. Men hur kan du skydda dig mot att eh, inte ett minneskort går sönder? Då? Nej, det är inte så mycket att göra där egentligen. Men Det finns vissa andra eh, grejer som du kan se till att göra som minimerar, som minimerar risken att ditt eh, minneskort... Eh, inte att minneskortet går sönder men att eh, du inte förlorar några bilder. Du kan till exempel se till att inte bara köra med eh, minneskort med en stor kapacitet, en stor lagringskapacitet. Utan kör minneskort med lite mindre lagringskapacitet. En annan grej du kan göra det är att du helt enkelt har med en extern hårddisk och en liten laptop eller en Chromebook som jag har med dig ut i fält och göra säkerhetskopieringarna efter väldigt viktiga fotoshoots, alltså fotosektioner. Det gör helt enkelt upper oftare. Och den tredje saken som du kan göra, som kanske är lite drastisk så här men om du någon gång sen ska köpa en ny kamera, och nu menar jag i drastiskt här att du inte ska byta kamera bara för den här funktionen, men om du någon gång ändå ska byta kamera framöver, titta efter en kamera som har två stycken minnesslots, alltså två stycken, så du kan använda två stycken SD-kort eller CF-kort eller vad det nu kan vara i kameran, för när det här finns, så finns också en backup-möjlighet. Då kan du skriva bilderna till ena kortet som automatiskt säkerhetskopierar till ett annat kort. Och då behöver du ju inte säkerhetskopiera i fält med en extern hårddisk och sånt om du inte vill. Jag gör det för att vara extra säker. Men det är ju väldigt, väldigt sällan som två stycken minneskort skulle gå sönder samtidigt, eller hur? Exempelvis jag som professionell fotograf, jag skulle inte kunna jobba med en kamera som bara tar ett SD-kort. För att jag vet att SD-korten i det här fallet kan braka ihop. Jag har varit med om det flera gånger. Konstigt nog är Lexar det SD-kortet som har gått mest. Nu kör jag Sony och det verkar fungera lite bättre. Eller så har jag bara haft tur. Så om du inte har fått något minskort som har gått sönder än. Ja, antingen då så har du haft en väldigt, väldigt tur eller så fotar du helt enkelt för lite. Jag hoppas nu att du inte allt för orolig här utan eh, tänk lite på de här grejerna bara så kommer du att säkra dina bilder säkerligen nu här i framtiden. Ha det bra, vi hörs snart igen!